Tja, Smarfen här och jag är tillbaka med Mr. Saxchamp och yes. Och tyvärr så Alfred inte här. Varför är han inte här, Saxchamp? Okej, Alfred han är inte med längre för att han ville helt enkelt inte längre köra täckigt med oss, tyvärr. Ja, vi blev dissade. Nej, jag ska vara inte dissade. Men... Nej, men vi tror att det har lite med att göra att han dog så mycket. Det kan faktiskt vara det, men yeah, han var inte sugen på att köra mer, så att, han är inte med just nu, men han kanske, med ett väldigt stort kanske, inte kommer tillbaka i framtiden, men han kanske kommer tillbaka någon gång, bara för att, men vi får se, men antagligen inte. Men yes, det är bara Hampus och jag nu. Ja. Och när vi ändå är på det här infostadiumet så kan jag säga att min mus har gått sönder, min Razer Imperator, eller jag vet inte vad man säger ens. Så att jag kör på en billig Acer-mus. Det kommer förmodligen inte affekta gameplayet. Men... Nej, det är bara att om nu det låter mer än vanligt så är det därför. Och jag kommer köpa en nu snart. Jag tror du förstår det. Ja. Ja. Men jag hade ändå haft den i typ 2 år så att det är bra. Precis. Ja, jag vet att den låter så grymt mycket. Ska det ha. Gör den faktiskt, det är min med. Ja. Men det blir bra. Ja, jag får se när jag ska fortsätta nere i min grotta här nu. Din grotta? Ja, eller min ravin. Jag funderar på att typ fylla in golvet nu. Och jag har tagit massa info som alla fan om maskiner och sådär nu. Och jag ska göra massa nya maskiner här som jag inte gjort innan. Yes. Först ska jag göra en sån här tång. Det heter va? Wrench, ja. Wrench, just det. Måste ha koppar för det ju. Jag tror det är brons du behöver, fast då behöver du koppar. Är det brons? Aha. Ja. Vet du hur man gör brons? Nej. Okej. Då gör du så att du krossar massa brons rutin. Eller säger jag koppar rutin. Okej. Ja, just det. Rätt. Men det visste ju att brons, det är ju tenn och koppar i verkligheten. Så. Ja, precis. Så. Det är rätt logiskt. Ja, precis. Kan man krossa tin ingots? Tin ingots. Nej, du måste ta i ore-form, tror jag. Okej, ja, men det är lugnt. Det fixar vi. Yes, gott. Har man sett creepers här som inte vill dö? Crappers? Smygare. Smygare. Yes. Okej, men nu kommer det jobbiga att man måste lysa upp hela min grotta så att det inte spanas med några skit i den. It'll be a challenge. Solar panels. Yes. De är ganska svåra att göra. Ja, det är den faktiskt, men du kommer göra väldigt många av dem. Ja, ja det är ju inte, de är inte svåra att göra, men de är ju ganska, ja, det är mycket som man måste ha för att göra dem. Mycket att kräfta, ja. Ja. En gång ganska... maskin som automatiskt gjorde sånt till mig. Okej. Okay. Det var ett high-tech faktiskt. Ja. Jag tror att jag fick den att funka, men jag var, alltså det var precis innan jag slutade köpa en annan server, så att jag var nästan klar, men ja. Jag gjorde aldrig klart. Au, skelettfasken, vad gör du här? Va? Jag vet. Ja, he's here to kill me. Jag ska gå och fixa lite sån här... Nail. Nej, men jag ska gå och fixa lite... Vad heter det? Du vet vad det heter, säg det. Tin. Nej. Nej, koppar. Säp. Ja. Vad heter säp? Jag säger alltid säp istället för vad det egentligen heter. Jag det heter... sticky resin. Just det. Så har vi hittat det. Ja! Den här ska jag ha till en fontän sen, tror jag. Eller inte fontän, men typ som en liten vattenkälla. Så jag kan ha kvar den här. Just det, vi måste bestämma vad vi ska göra med hans hus. Vi bara låter det vara, eller? Vi låter det vara en stund. Ja. Ja, okej. Okay, tills han bestämmer sig, liksom. Yes, exactly. Nu ska jag ta bort den här. Det här täcket ser jag fortfarande inte gjort någonting med täcket. Achievement get sticky situation. Ja, det är nice. Jag har inte typ tagit sticky resin. Jo, det har jag, men... Nej. Minecraft fuggar sig ibland, som ni vet. Ja, precis. Det är, jag tror jag har fått om alla achievements på min första värld upp 1000 gånger. Ja, det är så fult för när jag har kört typ single och sånt förut, då har jag liksom fått taken inventory typ varje gång jag startar. Ja, precis. Ja, så fult. Alltså, jag fattar inte. Nej, liksom, vad är det de håller på med? Ja! Mojang, vad har du på med? Mojang! Mojang, säger jag. Mojang, jag visste att det heter, eller att de, när de gjorde det så tänkte de på Mojang. Ja, jo, jag vet. Men jag har liksom bara hört Mojang.
Så jag säger det. Ja, de säger det på engelska alltså. Ja, jag säger det. Men... Mojang, Mojang. Mojana. Va? Va? Det är lite smått fel. Va? Ja, precis. Mojana. Mojana? Mohawk. Ja, men då så. Nu har jag en del sticker sådana här. Man kanske borde ta och hugga ner lite sådana här så man kan ta säplingarna från dem. Ja, bara... Ja, det kan vi göra. Sticker resins då? Växer inte alltså tillbaka på träden, va? Jo, det tror jag de gör faktiskt. Gör de det? Tror det inte jag. Nej, jag är för med det. Jag får inte skål bara. Nu är det så att jag fick göra en naturlig grej, så ändå gör jag om det för att det ska se bra ut. Ja, jag går hem nu. Okidoki. Okej. Okay. Ja. Saknar Alfred. Ja, hans fantastiska skratt och hans sinne för humor. Precis det jag tänkte säga. Jävla Astrid. Jag kanske borde ha en waypoint där du är, alltså vid ditt hus. Men det... Det fula när han kollar på det här så bara sitter han och bara... Ja, men typ... Men, jag vet inte hur jag ska göra det här, för att jag vill ändå få det inte lika naturligt som jag, för jag vill ändå få det som en liten trappa typ. Okej. Okay. Det är svårt att framställa min vision. Yeah. Yes. Det är väldigt mycket, det är väldigt kolkrävande. Ja, men det är det faktiskt. Det är du borde göra en... vad heter det nu igen? En... Och vad heter det? Vänta, jag har det på tungan. Inte en kondenser, utan en... extractor. Nej. Du tänker på kompressor där, men vad heter... vad heter det jag har på tungan? Det är någonting med table. Transmutation table borde du göra. Jaha, vad är de nu? Jo, du kan byta ut olika ämnen mot andra ämnen för att... Ja, du kan byta ut ämnen mot varandra. Jaha! Ja. Är det värt att göra såna här diamond i mitten och redstone runt omkring, vad de nu heter? Energy crystals. Energy crystals, är det värt det? Inte nu läget tycker jag inte det. För jag kan göra det, för jag har ju faktiskt diamond. Men det är lite kaxigt. Så va? Där tror jag. Ja, jag vet, det är lite så. Jag tänkte byta ut allt det här mot mörkt trä sen, så att... Ja, nu ser jag ner och mina igen, för jag känner att jag vill få lite fler grejer faktiskt, eller lite mer. Okej. Okay. Lite mer kol. Ja. Yeah. Ja. Ja. Okay. Jag slår på den här musen och får verkligen ont i handen av att använda den. Mm. Typ så... Nu ska jag göra tenn här. Eller nej, vad heter det? Vons heter det. Jag vet hur man gör det. Man tar väl... Man bara... Craftar ihop tindast och copperdust, nej. Du behöver 3 stycken copperdust per tindast för att du gör 2 stycken bronsdust, tror jag. Aha. Det där var väldigt komplicerat att säga. Ja, bronsdust, ja, får jag då. Ja, så just smälter det. Du det. Just det. Just det. Just det! Ja, men så kan det vara. Behöver nog inte så många kanske för att spara på kopparna. Ja, eller ja. Du kommer behöva bronsen till annat, så det är ändå bra man gör. Ja. Yes, advanced alloy and switch. Switch heter det nu. Sushi. Sushi, yes. Det är gott. Jag har inte ätit sushi. Jag inte jag heller. Det är gott, eller? Jag ingen aning. Mm. Nu gjorde jag ingången på fel sida här, kände jag. Ja, men det var ju inte så bra. Nej, det var ju inte alls bra. Nej. Nu ser vi här så. Vi kanske borde sova. Ja, det kanske vi borde. Du har ingen säng där nere, va? Nej, men jag ska... Andra slå lip. Va? Jag ska sova. Ja, kom och sov hos mig. Aha. Jag har bara en säng, men det funkar ju också. Ja, men det lät ju lite smått. Mysigt. Ja, det var nog inte det ordet som letade efter. Men sov för guds skull, monsterna kommer. Jag är på väg, jag är på väg. Skynda. I'm on my way. On my way.
Oh my way. Nej, jag tänkte på den där låten från Ice Age, du vet. Oh my way. Känner du inte igen den? Nej, jag gör jag inte. Ja, men vad fan, väger det? Jag som på att den här musen rycker till så att man lyfter den lite så typ bara boom, åker den bort där. Alltså den. Filip, du och din mus. Ja, mina möss. Ja. Why you no hold? Hold. Why you no keep together like a usual. Vad är du här? Han myser med dig. Nej, vad fasken är det här? Nej, du sprängs inte för att bli riktigt sör. Sör? Så blir jag riktigt sör. Oh, kanske på en skiva nu. Skjut på han. Nej, en gång till. Skjut han en gång till. Vad gör du? Skjut han en gång till bara. Jag har ett skelett och en creeper här. Eller han kan vilja skjuta creepen. Men han skjuter över creepen. Fasken, vad håller du på med? Nu har jag en massa brons här. Nu gör jag en wrench. Nasty. Så. Nu kan jag flytta på mina grejer här om jag vill. Det är inte alltid säkert att det kommer funka. Ibland så gör det inte det. Va? Vad är det? Ja, du måste ha en elektrisk wrench för att kunna få den att aldrig faila. Jaha, min failar nu bara för det. Är den där? Ja. Det är synd om dig. Kan du bara döda den här jävla creepen när du... Nej, men vad fan? Nej! Nu måste jag göra om hela min Macerator igen. Alltså, sätt ut den fort när då du vet att du ska sätta ut den. Ja, jag vet, men jag ska bara göra den nu. Ja, yes. Det är så jobbigt att göra den. Vänta. Sanning i dina ord. Machine block har jag ett. Cobblestone har jag två där. Electronic circuit måste jag ha. Ja, du måste ha väldigt många electronic circuits, så det bara gör en massa sådana. Ja, men jag har inte så många. Eller jag har inte liksom. Nej. Finns det något snabbt sätt att få massa gummi på ur sticker resin? Ja, extractare. Och hur gjorde man extractare nu igen? Extraktor? Machine block, tree taps och en electronic circuit, självklart. Yes. Måste jag ändå ha någon massa kopparkablar? Ja, men det är någonting du kommer att använda mycket, så det är bara vänja dig. Så tror jag. Då måste jag smälta lite. Lite gummi. Det är gummi? Alltså den här jäkla musen jag får... Alltså inte lika mycket damp som på den trasiga musen, men den här är väldigt irriterande. Nej. Varför kan inte bara möss vara bra, alltså? Därför att det är dina möss. Va? Precis. Okej. Va? Fattar inte vad du snackar om. Nej, jag fattar inte vad du snackar om heller. Nu måste jag ha... koppar och år. Years gone. Alltså, vill du ha hjälp där uppe kanske? Nej, jag fixar det här, sir. Jag vet vad jag gör. Det är så kul att kolla på min Audacity, så här lite timeline om man nu kallar det. Ja. Om man ser som när jag klickar bara åker upp i så här liten bit. Okay. Så här kommer låta ganska grovt, tror jag. Ja, det låter väldigt mycket. Sorry. Kan vi ta den mic närmare dig eller någonting? Och sen kan vi sänka den. Jag sa musen här borta, fast jag tror inte det hjälper. Blir det skillnad med att ha den här? Vänta. Nej. Nej, det hjälper nog inte, för jag tog den typ en halv meter åt ett annat håll. Okej, nu har jag massa wires här. Nu ska vi se. Electronic circuit. Just det. Och sen en refined iron och två redstone. Yes. Men sen när du har det här med maceratorn och electronic circuit, jag säger electronic furnace aldrig igång. Och du har smält den här grejen, det kommer vara mycket enklare att göra grejer, för då har du allting redo. Ja, slipper precis. Du leta efter det. Precis. Jag tillbär en väldigt mycket tid här uppe vid mitt crafting table, känner jag. Eller alltså... Det är bara vänner. Det är bara, jag vet inte om jag ska fylla igen här, för jag kan ändå fylla igen här med ett annat block sen, så jag tror jag låter det vara så här. Eller så fyller jag igen det direkt. Det var smart! Jag känner mig rätt smart ibland. Jag måste gå och hämta mer sån här wood, så att det är inte så bra. Eller kan jag göra en transmutation table och bara transmuta. Det kan du göra. Jag gör det istället. Nu kan jag äntligen göra mina grejer här. Nice! Åh, oh, fan! Får man XP av att
Jag får en XP av storyn, vad man säger. Handlingen. Ja, en XP av handlingen. Åh. Den är så bra. Den är så himla bra. Så, en macerator. Nice, nu är du ute på rätt ställe. Nu lägger jag den i låda så länge. Ja, du skulle kunna göra en electric wrench direkt så slipper du ha det problemet. Hur gör man det då? Jag bara söker upp. Jag kommer inte ihåg det. Electric wrench. Däremot behöver någonting att ladda upp det i. Då behöver en batbox. Ja. Men en electronic circuit. Det är bara vända sig till allting alltså. Det är till allting. Och så måste man ha ett batteri med. Och det gör man också utav en electronic circuit. Hampus. Det är bara vänja dig. Nej, vad tänker jag med? Reagerar du inte på det? Nej, så du behöver ett kopparkabel, inte en... Ja. Skulle jag kunna göra batteri? Det. Ja, lite samma. Jag ska mina nu. Okej, okay, jag vet inte. Jag fick på den naturlig, men ändå ta den för naturlig, för då ser det inte bra ut där nere. Sant, du. Sanning i mina ord. Nej, men liksom, transmutation table. Jag tror man behöver... vad heter det? Glowstone för det. Ja, då behöver man. Vill du hänga med ett äventyr in i The Nether? Nej. Nej, då var jag hörde. Vill du hänga med och mina? Nej. Det har jag gjort typ 5 delar nu. Okej, okay, men jag kan hänga med till Nether då. Okej, okay, men jag kan bara gå och mina lite obsidian så du kan fixa med dit först. Då. Ja, jag går och mina. Ja, jag kan hänga med då och mina obsidian. Nej. Du, det är min mina. Okej, okay, du kan hänga med om du... Alltså jag kan bara mina obsidian, jag har allt annat. Ja, jag har inte kommit till lavan i min grotta än, men du kan ju... Nej, okay, men jag har ändå ingen grotta så att jag har så mycket att utgå från. Nej. Så tror jag. Sparade den där och nu, ska du, vad ska är du komma och våldta min potentiella obsidian-källa här nere då? Ja, det var det jag tänkte göra nu. Jag känner mig träffad, Filip. Om det är meningen. Jaja. Nej, men jag kan bara hämta min pickaxe. Där har vi den. Nu är jag redo för att mina mousa med Obbe. Woohoo! Borde inte du bygga klart ett hus först innan du börjar med maskiner? Va? Jo, jag vet, jag ser tak med, men jag har inte orkat. Vad är du någonstans? Hej, hej! Vad gör du? Precis såhär. Ja. Det ser lite läskigt ut, va? Vadå? Ah, hjälp! Nej, men jag står här nere vid bedrock, och då ser man inte det. Så jag det är läskigt om du bara kom genom mörkret här. Jag ser inte av min sån här, vän, vilken är det typ? Jag tror jag, man kan göra det i typ quality, tror jag. Quality, okej. Okay. Eller nej, förresten. Details är det nog. Detail. Death fog, tror jag det. Den är on, så det kan inte vara den. För jag har inget som helst här nere. Jo, det är death fog, är det. Ja, man kan ha bara vanlig. Jag har inte vanlig fog på det där. Okay. Ja, nu ser man. Nu ser man hela vägen. Yeah. Okej, okay, men jag får väl mina lite ut åt kanten och hitta lite lava. Men du, jag ska kolla här först. För jag har speciellt system jag hade tänkt följa. Okej, okay, titta här. Du ser det som jag hackar på nu. Det är bedrock. Ja, det är nivå 5. Okej. Okay. Och jag vill gärna göra en gång vid nivå 10. Så vi ska räkna 6. Akta på det. 7. Är du säker på att det är 8. Nivå 5 och inte nivå 6? Jag är ganska säker. Men när man står på den här så säger den 5,62. Ja, men det är att dina fötter är. Alltså, dina fötter är. Alltså, det är där den räknar. Ja, men då är ju det här 5. Va? Är inte det här 5 då? För då är ju den här högst upp på den här 5. Nej, alltså, det jag hackar nu liksom. Det är ju där dina fötter är lokaliserade ju. Nej, du vet vad det är. Jag bara fortsätter som du gör. 5, 6, 7, 8. Här ligger 10. Alltså, det jag hackar på nu, det är här lava. Oj, nej! Vad gör du? Låt mig prata färdigt! Ja, men... Det här lava-ytan är, så du ska göra här, skulle jag. Här. Okay. In där. Och så håller du samma nivå, typ. Så kommer du hitta lava, min vän. Yes, men vi borde... Ja, du kan ta det. Vi borde avsluta delen snart, tror jag. Men jag ja, men vi gör det nu. Vi är bara fortsätter direkt sen. Ja, men då gör vi så här då, för att det är tråkigt att kolla på när man minar obsidian. Så att vi kommer avsluta den här delen, så får jag bara mina obsidian. Ja, och jag kommer mina massa med tills nästa del.
Yes, ja. Så hej då. Hej då.